Hej och välkomna till CAD-tutorialsen, och vi ska prata om en boss. Först tänkte jag visa en ring jag har gjort på ett lite annorlunda sätt. Men kan man göra den här ringen? Jag har en bloggpost där jag nämner att man kan använda en boss istället, men det är inte riktigt helt lätt. Vi ska titta lite på det. Kan man göra en ring i plant då, solid, och sen då böja den till en ring då? Här har jag gjort en cityscape ring, alltså det är en liten stad, och sen, men på den har jag extruderat och mejslat ut den här ovanifrån. Det är ju ett sätt man kan göra då. Mycket jobb, mycket pillrigt får man säga, för det är massa små grejer, och sen får man gå från detta hållet då och mejsla ut, så det är lite mäckigt. Men det var inte det vi skulle göra idag. Vi stänger ner den och skapar en ny. Vi kan döpa den till, vi gör sådär. Vi döper den till boss demo, och den lägger vi inte, jo den kan ligga i smycken shapeways, vi saver den då. Ja, som vanligt när man ska göra någonting och extrudera, så börjar man med en skiss. Vi kan ta idéplanet. För att det ska bli lätt att hålla reda på, så skapar vi en rektangel med centrumpunkt. Den här ska bli då ringen då. Måtten är inte särskilt viktiga. Vi kan ha det så bara. Och sen extruderar vi den då. Vi kan ta, ja, ska vi ta 3 mm blir väl lagom. Jag vet inte riktigt hur, det är lite, 5 mm kan vi ta. Det ska vara som en ring då. Jag tänkte demonstrera här, F-fillet markerar vi och zoomar in, snurrar mittknappen, trycker kontrollknappen och zoomar ut, tar andra sidan, zoomar in, kontrollknappen och kontrollknappen, så vi får alla 4. Där kan vi ta 4 mm. Ja, det blir bra. Okej. Då har vi grunden för vår ring då. Det är en 3D-solid och vi har radier på kanterna. Då går vi till toppplanet och skapa en skiss till ovanifrån, och vi ska ju embossa den här kring en cirkel, och då vill vi att den ska vara i mitten. Det är därför jag utgick från rektangeln med mittpunkt, och då blir detta ska symbolisera fingret då, och då får vi extrudera den i båda riktningarna. Vi har bara one way, one side, då har vi two sides. Och det är inte viktigt med måtten där. Och nu kommer vi då, när vi förberett för en boss då, då har vi, om vi tittar på bodies, har vi 2 solider. 2 3D-solider. Då går vi till create, emboss, och väljer sketch profile. Så vi får gå, kan vi se oss, vi håller redan, det är den första vi gjorde. Vi går till,
Vi kan ta faces på denna först. Det är ju lätt att välja den. Ja, vad dum jag är dum i huvudet. Förlåt. Jag får ju visa. Det ska vara den första skissen. Det är därför jag inte kunde välja den såklart. Nu går vi tillbaka och så har vi sketch profile. Då kan vi välja den vi fick först. Gör den synlig under sketches. Och då ser vi här då att den går runt om där och vi tar OK. Sen kan vi dölja. Ska vi se här, vilken blir det? Det blir den första. Ja. Och sen gömmer vi skissen igen. Så. Då har vi använt en bas. Vi har böjt den kring en yta då från en solid. Och då ska vi ha lite kritik på det här då. Hade vi gjort det i SolidWorks hade vi kunnat ta en solid och böja den. Nu om vi skulle göra den ringen jag visade i början. Vi kan bara välja en 2D-skiss och göra en boss på. Fast det blir den går ju vidare. Vi har extruderat från den skissen som den har använt och då blir det en solid som böjs kring den här cirkeln då. Men den skapar inte en ny body. Så nu skulle jag dölja, oj, body 2 försvinner och allt. Så den ingår i body 2. Så ska jag bara ha den som en ring. Då får jag markera den där. Skapa en ny skiss. Skapa en cirkel. Vi tar OK. Och så extruderar vi så ja. Så vi tar cutta out den så vi cuttar ut den där. Så nu har vi ringen där så blir det lite extra jobb. Men vi ser att 2D-skissen vi använde en boss på är bara det första steget med extrude. Vi har inte med oss våra fillet som vi hade när vi gjorde efteråt vi hade extruderat. Så ska man göra en mer komplicerad ring då är inte, det får vara enkla ringar som består som, och det kan vara häftigt. Det kan vara häftigt. Denna kan vara en häftig ring med några enkla geometrier som då böjs med. Det får vara enkla geometrier då. Och vi kan inte putsa till något mer då för det försvinner. Det är bara första steget som följer med en boss då. Så den ringen jag visar i början kan man inte göra med direkt. Alltså man får jobba på samma sätt fast man får utgå från 2D-skisser som man då och det blir nästan krångligare. Så det sättet jag visade att man den här Cityscape-ringen då, vi kan titta på den igen, att jag mejslar ovanifrån och extruderar och mejslar fram. Det är nästan bättre sätt, eller det är det enda sättet att göra en ring i Fusion 360. Det finns ju andra program där man kan till exempel göra den här staden då i 3D fast plant och sen då böja den runt. Det är ju lite lättare. Sen finns det ju andra program som man gör smycken i, fast det är ju inte parametriskt Rhino till exempel. Men det var lite om emboss och hur det funkar. Hoppas att ni lärde er något nytt. Om man till exempel ska göra en enklare ring kan man använda emboss. Tack, hej!